Det är för att jag har gått.
boll och spela. Han får boll och spela. Han får boll och spela. Nej, nu är det inte. Det är bara så att man...
Va? Däremot hade det varit lite annorlunda om vi hade lämnat Lionel. Det är
bara står. Ja, Karlbergs.
Han är 12 år gammal och han har fått en korsbandsskada och en meniskskada. Väska det, du har öppet kvinnans väska, de har allt där i. Ja, jag snackade med din fru i veckan, var hon hälsat dig eller? Ja. Jag sa det, nästa helg, för du jobbar inte nästa helg, ja? Nej, du? Alltid på helgen idag. Ja, just det. Okej, men då kanske det blir nästa helg idag. Jag tar med mig små grabbar. Ja, Laila sa det.
Ni hade en massa köpsel, när hon kockade. Sen vet inte jag vad priset ligger på. Men finns det någon som kan också? Känner sig väldigt mäktig va, när man har skjutit där, men sen när man sitter och äter, det är som en riktig viking. Det var måste ha en känsla. Får du ta med Lukas? Ja. Vad får han göra? Den här skulle ju vara nice.
Jobba blanda dagar. Jo, det finns någon som gör 3 skift.
man jobbar alla tider. Men man måste tjäna. Det är inte nyttigt att hålla på. Många som jobbar nätter, de tycker att det är skönt. De tycker att de får mer. Men alltså, vad är det för livskvalitet? Tar du bort den? Men det gjorde ju du. Jag var lite halv. Perfekt! Jag tar dig! Jag tar dig! Jag tar dig! Jag tar dig!
Sofia. Men det jag ville komma fram till. Ja, men det jag ville komma fram till var din smak. Ja, kolla lite. Det finns ju mycket som helst här för äppelsmak. Alltså det blir jättemånga. Vad är det nu? Men är det liksom så att tränings... Alltså den är nischad för träning eller att den är nischad som... Kan du prata via det? Du kan lyssna på musik. Du kan göra allt. Men vad kostade det? Men det här är den senaste, eller? Kollade lite grann, det är många liksom. Jag tänkte på att köpa en. Men det som är riktigt att göra med den här delen är att det är en fin. Det där är tillhåll. Men det är en fin. Okej. Och det går inte om en miljon. Det är en fin. Det är sånt som rannar. Då kan man prata på ett jag vill köpa nu. Men vad är det för armband? Och du är ju fan som du har dig. Hej då! Nej, men en bra dig. Den klarade... Jag jobbar på att jag kan få det.
Du lyssnar alltid på den här gula linjen. Thank you.
Jag åker förbi mamma och pappa sen då för det. Jag vill få lite ägg. Jag har sex hörnor. Ja, jag vill ha på ägg ifrån. Vad tänkte du? Titta vad det är på sin kamp på. Inte vanligt heller att sex kronor, men som araber ganska vanligt. Och du ska se att du visar dig. Du ska se, vad heter det? Han har namngett dem till mamma. Det är så bra. Det fortsätter längre in. Alltså, hönshuset är på 18 kvadrat. Varje hörna lägger två i den där. Så det är ganska mycket. Det är bara att jag sitter på den här. De har ju knappt. Hej, synd då.
sista året på nio man då, då spelar de hemma. Här,
Nu har jag varit lite Sollentuna. Jag kunde göra det på sekret. Men nicka. Jag tyckte det gjorde ont. Så blundade jag hela tiden. Det är inte så smart att blunda nicka. Karlbergs forward kommer längst till höger och deras utfältare är mycket. Han är
det sen är bara att hålla. Men ta den i väster. Det är ju fint en... Vad tycker du hämta från väster? Det här är ett system, det är min kompis. Han har byggt den ihop med Chop Chop. Han byggde in den i Chop Chop och så har han sålt ut den och integrerat ut den. I stort sett alla asiatiska sushi, till och med Amida. Där på Rio, Stockholms kändaste kolgrill. Från Karlbergs. Hälften Karlbergs, hälften på Rio. Den omsatt 12 miljoner 2020. Alltså corona som restaurang. Det var gratis corona. Det blev smittad på en gång. Ja. Vad fan, det var jag där nu. Gick det, Theo? Gick det, gubben? Gick det bra? Du kan vara var som helst. Du kan vara var som helst. Kolla på mina papper. Du kan vara var som helst. Oj! Vad synd det är. عشان مول هيك ولد لعيب بس بطيء خليه يصير يطبخ لون عم يرسك فوتبول انت Och man får allt. Allt blir så fin, vin eller fin.